Pontus Jansson hel match fick du i det vi kallar för det nya landslaget. Hur var det? Det var skönt. En stabil 2-0-seger. Kanske att vi förtjänar något mål till. Stora hela en bra insats. Vi är lite snett på det första 10-15, men tycker vi spelar upp och så andra halvlek är vi bra. Trygga med boll, vi spelar bakifrån och vinner mycket på det. På många fina omställningar, kontringsläge på grund av att vi vågar spela bakifrån och de pressar med mycket folk och vi kan spela sig igenom det och skapa chanser på det. Så att, stora hela en bra match och tar vi hela samlingen så är vi mycket nöjda med det. Frankrike-matchen var ett riktigt bra. Som sagt, ett bra test för oss, gjorde det bra. Såklart ville vi ha ett resultat med oss också, men stora hela en riktigt bra samling. Hur stor skillnad är det på det här och Championship-fotbollen? Ja, det var rätt likt. Mycket, tung fotboll idag, de dunkar rätt mycket långt unga. Men planen var tung, det var rätt mycket fight. Som jag sa, vi kom lite snett på det i början första 10, men så tycker vi gör det bra. Trots att det inte är dålig plan så spelar vi bra fotboll, vi vågar spela bakifrån och stora hela en bra match. Vad tycker du om de direktiv heter det, som ges inför matcherna och om man jämför med hur det var tidigare? Jag vill inte jämföra med tidigare, men jag kan bara ta det här och nu. Jag tycker att vi är väl förberedda. Idag visste vi att det skulle bli en lite enklare motstånd jämfört med Frankrike. Vi har en klar och tydlig bild vad vi ska göra och hur vi ska försvara och hur vi ska anfalla. Och som jag sa, vi vet vad vi ska göra när vi går ut och spelar. Och det är en jävla skön trygghet att ha alltså. Det är kul då. Ja, såklart. Tyckte det så bra ut idag. Nya landslaget. Ja, det är sant. De satte in en rätt tung kille på slutet också. Hade du koll på honom? Kunde du tänka dig att gå i den här kampen nummer 13? Ja, det var också min första när jag såg. Jag tänkte han hade knappt platsat i Arlöv, det kom 5. Men nej, man får respekt för alla motståndare. Han gretar på bra. Ja, du hade just det. Tack. Tack.